Ge mig en plats där jag kan växa, bli det som jag är tänkt att bli. Ja, med de här orden från salmen 916 så hälsar vi er välkomna till den femte söndagen i påsktiden. Andakt igen i Gamla Uppsala kyrka. Och dagens tema är att växa i tro. Jag ska nu läsa den gammaltestamentliga texten och den är hämtad från Hosea. Herrens ord kom till Hosea. När Israel var ung fick jag honom kär. Och från Egypten kallade jag min son. Men ju mer jag kallar på dem, desto mer går de bort från mig. De offrar åt balgudarna och tänder offereld åt beläterna. Ändå var det jag som lärde Efraim gå och jag som tog dem i mina armar. Men de förstod inte att jag botade dem. Med trofasthetens band drog jag dem med kärlekens rep. Jag var som den som lyfter upp ett barn till kinden. Jag böjde mig ner och gav dem att äta. På dig jag hoppas, Herre kär. Ja, du min säkra tillflykt är. Och mig din hands mig leder. Jag maktlös är, men du finns här. Och dig om hjälp jag beder. För du den borg där jag får bo, mitt fäste Gud är jag i tro, och i din kraft får bida. Om hårt jag trängs av fienden, är du dock vid min sida. Du är mitt liv, min salighet, den klippa som mig trygghet ger. Jag helt och dig mig lämnar, och starke Gud min frid du är, om jord och himmel rämnar. Ge mig en plats där jag kan växa. Jag tänker mig att det finns en plats där du är den du är och jag är den jag är. Och jag tänker mig att den platsen där i Guds famn. En plats där jag kan växa och bli det som jag är tänkt att bli. Det låter så idylliskt. Askungen, plötsligt så gör sig verkligheten påmind. Det är som att jag dras in i en annan värld, en annan plats. Och detta, mina vänner, det börjar väldigt tidigt. Vi ligger där i mammas mage, omslutna. Och så föds vi in i denna värld och vi hinner knappt ut förrän det börjar. Fram med måttbandet och vågen, tävlingen kan börja. Och nästan direkt så kastas vi in i resultatlistornas underbara värld. Och tidningarna annonserar: välkommen vår älskade Agnes, längd 52 cm, vikt 4932 gram. Och vi tänker, vilken bjässe. Men kolla här då, lilla Linus, längd 37, vikt 2234 gram. Men oj, så liten. Stor, liten. Välkommen till världen. Tävlingen kan börja. Må bäste man och kvinna vinna. Vi kanske kan skratta lite åt det här, men vet ni, det här är många gånger verkligheten. En verklighet och en plats där vi ska växa i konkurrens och jämförelse med alla andra.
Hela livet handlar nästan om medel, övermedel och undermedel. Det handlar om att komma så högt upp i livets resultatlistor som möjligt. Och det är väl så att överallt där det finns människor så kommer vi att jämföras med andra. I skolan, hemma, på jobbet, i laget, i kyrkan. Vi kommer inte undan. Men det finns, tror jag, en plats där jag kan växa. Det finns faktiskt en plats där du får vara den du är och jag får vara den jag är. Och jag tänker mig att i Guds famn så är vi älskade och sedda för dem vi är. Guds famn, jag önskar så att jag kunde berätta exakt för dig var den finns och hur man hamnar där. Men Guds famn, den vill Gud få visa dig och ge till dig på det sätt som passar dig bäst. Och kanske börja vägen dit med att vi säger till Gud: Gud, ge mig en plats där jag kan växa. Amen. Visst är det härligt när vi får se de första vårblommorna. Och nu är det vår. Krokus. Två krokusar stod vid vägen. Den ena var stor och enträgen. Den andra var liten och förlägen. Men sa: en dag blir jag också stor. Bredvid står en liten och gror. Det blir som en ny generation. Då en efter en kryper fram ur jorden. Den stora stod enträget kvar. Ville se det små än några dagar. I olika färger i samlad trupp kröp de fram när solen gick upp. När så solen dala hamnade de i dvala. En dag fanns de inte mer. Men till våren därefter man dem åter fick se. Kanske den lilla blivit stor och enträgen och den stora blivit liten och förlägen. Vem vet? Vi ber.
Gud, jag vill växa som trädet, djupt förankrad i jordens källsprång, samtidigt vänd mot ljus och himmel. Gud, jag vill växa som trädet, med knoppar som öppnas, med blommor som doftar, ständigt förgrenad till systrar och bröder. Gud, jag vill växa som grenen, i dig som är trädet, fylld av din sav, av din kärlek och nåd, av ditt hopp som förnyar. Och så ber vi tillsammans också Herrens bön. Fader vår som är i himlen, helgat vare ditt namn, tillkomme ditt rike. Ske din vilja, så som i himlen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.